Tjena alla glada, Linus här från Let's Fish Movies. Som ni vet så vann jag förra tävlingen. Och så vi ska välja en outfit till Fredrik som han ska ha på tisdag. Så nu ska vi in på en second hand butik och ni får hänga med. Let's Fish! Fredriks nya flagg. Tänk Fredrik i den här. Stå och fiska en hel dag. Han kommer att se så bra ut. Den här kör vi på, tror jag. Let's Fish. Då är Bodolla som nu ska komplettera outfiten till Fredrik. Jag gick upp på handskar här. Jag tänkte att vi ska ta ett par guld. Och sen så ska det även regna på tisdag tyvärr. När vi ska fiska. Så då ska jag köpa en liten sån här till Fredrik. Och även ligger här. En liten paraplyhatt. Här kommer det bli jättebra. Ja, då är vi äntligen ute vid båten. Nu ska Fredrik få sin outfit för dagen. Så vi börjar först med en peruk. Nej! Åh, fy fan vad vacker. Ja. Nummer två. Oj. Ett par guldhandskar. Oj. De här ska vara på hela dagen. Hela dagen. Även om jag tar fisken. Jajamän. Oj, vad för guldhandskar. Nummer... Nej. Som ni såg i butiken, som jag hittade hängande där. Ska han ha på sig den här också. Kommer nog klä honom. Den här ska du få också. Sen så skulle det regna idag också. Och då köpte jag ju en sån här. Men nu ser det ut att vara sol. Men han får på sig den då, tycker jag. Det här är dock en paraplyhatt då, så ifall det regnar så kan du ha den här på huvudet. Tung. Så den här ska jag också ha. Riktigt tung alltså. Så om du går och byter om så finns jag det sista i båten. Ja, men gör det. Här har vi outfiten. Vad tycker du, Fredrik? Alltså, jag är ju jättenöjd. Det känns bra. Jag har guldhandskar, håret, ja, finkammat. Ja. Jag klarar mig från regnet. Solen skiner. Så att det här, vi kan inte... Nej. Så inte då får jag önska dig lycka till i dagens tävling. Jajamän. Nu kör vi. Sådär då. Nu startar alldeles strax Dollar Store Fishing Challenge, straffet. I dagens tävling gäller det inte att fånga flest abborrar, utan idag är det längden på dem som har betydelse. Vi har plockat med oss en mätbräda för att kunna mäta abborrens längd. Och den som lyckas fånga de tre längsta abborrarna för dagen kommer bli en vinnare. Så jag ska sluta snacka nu, så ska vi börja fiska alldeles strax. Let's fish! Då är vi äntligen ute i båten. Idag ska vi fiska en helt ny sjö som varken jag eller Fredrik har fiskat i förut. Vi ska leta efter abborre. Vi ska ha lite rekfiske inför en tävling vi kör med längre framöver. Så det vi kommer göra nu, idag har vi till vår hjälp ett ekolod som tur är. Så vi kommer leta upp strukturer, även betesfisk. Leta efter hård botten. Och sedan efter det kommer vi försöka söka oss liksom till de platserna där vi får fisk och letar efter liknande platser. Så vi har lite olika platser att fiska på tävlingen. Så ni får hänga med. Ja, och det första stoppet här. Testar runt en liten ö här i en liten vass. Så vi ser om vi kan lura upp någon liten abborre. Jag börjar med en jig, en pullshad. Med en 7,5 gram skalle. Så den sjunker ganska sakta så här i vattnet. Man brukar kunna ta i droppet då.
Har man en för tung skalle så går den för fort ner till botten och då hinner abborren inte bestämma sig för att ta jiggen. Fick jag lite gräs också, men jag börjar med den här. En pullshad i färgen smält med en 7,5 grams skalle som sagt. Får vi se. Fredrik kommer starta med ett vibrationsbete. Så får vi se vad de kommer ta på. Ja, då är det dags att ta första kastet i min härliga outfit. Känner knappt linan genom handsken. Men fan, det här bangar man inte på. Guldhandskar, det betyder att jag vinner idag. Nu jäklar, första kastet är gjort. Fredrik har första kastet vi la oss här ute. Han fisk och det är en abborre, det är helt okej ändå. Felkrokad. Ja, den sitter vid sidan. Det är fisk! Det är fisk. Woo! Äntligen! Första för idag. Vädret är borta som ni ser, ser inte så fint ut. Men vi får se. Han är inte felkrokad. Nej. Det är massa vetfisk också. Men, alltså det är det här att ha handskar. Nu vill jag fiska lite, det finns fisk här. Åh, släpp! Nej, det här går inte. Ja, det är din straff. Vill du ha hjälp eller? Alltså, vill du ha hjälp? Vänta, nu är den borta. Nej, där är den inte. Den var borta från den handen. Du får kapa av fingrarna annars. Här har vi första för idag. Ska vi mäta den? Se hur långt den sträcker sig på mätbrädan. Den har i alla fall, ja, 27 va? 27 centimeter. Tog på en vibrationsbete. I första kastet här va? Första kastet, nya stället. Vi hittade en jäkla massa betesfisk på ekolodet. Ja, den ska få, ska vi låta den simma hem eller ska vi hålla den i roven? Vi låter den simma hem. Bye bye! Den är lite finare. Tack så mycket. Snyggt. Tack så mycket. Då har vi 1-1 i ställning. Och som sagt, vi mäter ju längden på abborrarna. Så att vi ska slänga upp den här på mätbrädan också. Får vi se vad Linus mäts in på. Ja. Alla parverna och inte så. 25. 25. Ja. Nej, men. Första för idag för Linus. Då simmar hem. Let's fish. Nu sitter den till. Vi försöker hålla ner den här lite grann. Oh, den går i ytan. Är du med hoven där? Oj, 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 oj. Här var en liten lärt. Så. Oh, vilken flyt jag har då. Och den släppte precis. Det där Linus, det gjorde det bra. Jag hovade den precis när betet lossnade munnen på den. Ja, det har jag faktiskt dig att tacka för. Den här tar upp den lite snabbt. Så. Ser det. Vad tror vi då? Vågar tittarna gå ner dit ner nu och tippa på vad du tror att den här, hur lång den kan vara? Vad tror vi? Är han, ska vi med dig? Är han längre? Längre än 27? Det är han. Han är 28. Nej, det är... Han är 27 igen. Ja, här är den. Där är 26, där är 27. Ja. Ser du? Han ska få simma hem igen. Gör mig en liten enkel sån här. Bye bye! Vi har inte riktigt vind och väder med oss. Det har börjat regna en del. Men jag fick dispens att få dra på mig en regnjacka i alla fall. Så att det inte blir för kall och blöt här nu när regnet kommer in över oss. Men vi fortsätter. Vi kör på. Och just det, jag måste ju tacka Linus för regnhatten.
Den här kommer ju hjälpa mig en del nu när du börjar skvätta lite. Eller hur, Linus? Jajamän, det ser bra ut. Ja! Linus har krokat. Dagens finaste. Hatten flög av på Fredriks huvud så att jag fick fiska upp den. Vilket spöböj. Oh, den här. Helst inte in där. Det blir jättefint. Oh, du, vilken kloss. Jag lossnar i hål igen. Oj, oj, oj. Den där är ganska fin. Kolla på den här. Den är jävligt fin faktiskt. Men vi tar och mäter den här, ska den få simma hem sen. 35. Oj, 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 35. Ja, 35 lång. Inte dåligt. Inte dåligt. Antingen så är det hatten, eller så är det klänningen. Och jag får ju tacka Linus för utstyrseln, för jag tror det är den som gör att jag har lite mer tur idag. Men jag ska få simma hem. Gör en liten schysst release. Bye bye. Let's fish. Tjena alla glada igen. Som sagt, vi har fiskat en stund nu, dragit några abborrar. Fredrik krossar mig just nu, men vi får se om jag kommer ikapp någon gång. Men tänkte prata lite hur vi tänker när vi fiskar så här en ny sjö och sådär. Nu har vi ett ekolod till hans fiskar. Det har inte alla, men det vi letar efter då är ju att en hård botten, ganska tjock botten här, så att den är ofta lite hårdare. Den röda kan också indikera att den är hårdare. Vi letar en hård botten för att det där oftast betesfisken står. Och då även rovfiskarna som gädda, abborre och gös till exempel. Som de rovfiskarna vi fiskar i, eller för. Så vi letar efter hård botten och strukturer. Och ni som inte har ett ekolod till exempel kan även leta efter såna här grejer. Som öar här till exempel. Eller som, jag vet inte om man ser det här borta. Men här borta är lite stenar i vattnet och så här. Man kan leta efter strukturer i vattnet som är, som urskiljer sig från allt annat liksom. Har man en sjö som bara är helt platt överallt så är det svårt kanske att leta efter sådana grejer. Men har man en sjö där det till exempel är från landet ett berg, vet man att det går lite djupare där. Kommer ett gärde ut, ofta lite plattare botten. Så det är de tipsen vi, eller tipsen, det är de grejerna vi brukar gå efter när vi testar en ny sjö så här. Så vi får se hur det går, så ni får hänga med. Snyggt Lina. Tyvärr är lite liten, men det är fisk i alla fall. Äntligen satt den, som jag har kämpat för den här lilla parven. Min längsta idag. 26 centimeter. Nej, 27. 27. 27. 27. Äntligen. 27 centimeter. Ska jag få simma hem den lilla vännen. Hämta mormor. Yes! Som jag kämpar för den där fisken. Den är liten, men jag behövde den för mitt självförtroende, ska jag säga er. Ibland tryter det verkligen, men en fisk kan ge upp hoppet. Joho! Kastet efter. Ja, jag filmar. Kastet efter, satt en liten parvel till. Ska mäta den här, ingen idé för jag ligger ändå efter Fredrik, men 25.
vi får lite schyssta bilder för filmens skull. Så jag klipper en liten abborre. Jag tror inte jag behöver mäta den här. Nej, men nummer 10 för dagen. Får simma här med. Bye bye. Jajamän Linus, du lyckades bra där nu. Snyggt. Oj, ja. 32 va? Mm, jag tycker nog fan, det är nog. 32 centimeter, bra jobbat. Riktigt fint. Mm. Så röda och fina fenor här också. Ja. Som ni ser här, otroligt röda fenor. Men även i buken är den jätteröd. Det tyder på att det finns kräftor i den här sjön. Så de äter mycket kräftor, blir de otroligt röda och fina. Yes! Då har halva dagen gått ungefär. Lite mer till och med kanske. Vi har fått 16 abborrar tror jag, totalt. En gädda. Bara 4-5 kanske som har varit okej storlek på abborrarna, men... Vi ska testa lite nya ställen nu efter lunch. Så nu är det dags för lite lunch, käka lite. Få upp krafterna igen och sen... här kör vi igen! Det börjar blåsa och regna ganska rejält här nu, så att... men det blir kul! Så glöm inte att hänga med! Let's fish! Nu small det på här. Regn, vind och rusk. Det här är... Ja, jag tror inte att den höjer mig speciellt mycket, men... Det tror jag. Kanske. Det kan vara en 30. Det kan vara en 30. Då ska vi se. 27 är min minsta. Och vi ser. Nej. Den är 27 den här med. Så att 3 27 är. 4 med min. Ja. Jag ska få simma hem igen. Bye bye. Och så plockar vi en till här. Som snällt ska få simma hem igen. Oj, och så fastan fräddan i handsken igen. Hejdå! Ja, de här handskarna tar kål på mig alltså. Jag blir snart irriterad, fastnar varenda krok. Ja. Eller jag vet fan inte. Har du igång i kommet? Ja. Första kasten med kräftan. Alltså jag sa ju det, vi gick med gräften. Gick han ens ner i botten? Jaja. Är det så? Fan. Första kastet med en kräftimitation. Det går kräfter i den här sjön. Och det smakar på en borre. Jag tror inte att han är längre än 25 dock. Men vi ska mäta och se. Ja, oh, jag höjer mig en centimeter. Ja, 26 va? Ja. 26 centimeter. Jag får simma hem. Bra jobbat, Linus. Snyggt. Det hjälper inte det här. De måste bli större. Den är lite tyngre, ja. Vi kan vara gädda. Nej, det är borre. Snyggt. Den där är... det är ganska bra längd på den här. Ah, det är frågan om. Skulle du säga det? Åh, han hoppar loss. Då ska vi se. Tar vi den här lilla mätbrädan. Jajamän. Nej, 27. Men vad? Vänta. 25, 26, 27, 28. Nej. En centimeter. Jävlar. Jag vet inte, är det här abborre då? Då vinner du. Ja, det skulle jag nog påstå. Jag hoppas det är abborre, men... Nej, det är inte. Fan! Fan, det är så synd, det är din andra gädda idag. Ah, nej. Vänta. Ja, det var ingen idé alltså. Tack. Nice.
Det kan vara gädda. Det kan vara gädda. Nej, det är fina på det. Oj, oj, oj! Vänta. Vad sa jag till dig, Fredrik? Det där draget, det lossnade i munnen. Oj! Oj, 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 oj! Det räknas den inte. Och vad flyt jag har. Åh, oh, shit! Jag sa till dig att det där betet. Wow! Wow, vilken abborre! Den här är stor alltså. Den här är stor. Vad sa jag till dig? Att det här skulle leverera. Ja. Oj, oj, oj. Du. Kolla på den här. Vilken abborre. Åh! Åh! Ja, 36. Nej, du får en 37, va? Ja, 37. Det betyder alltså jag har en på 28. Men det gills inte. En på 27. Och en på 35. Nu ska vi veta sak. Vi började bontrolla. Och Fredrik stoppade i två spön. Och så sa vi att det var bara en som räknade för att jag är ett spö. Så att han... Det här spöet gillades inte med honom. Tyvärr, det här gillades inte. Men jag har fått en väldigt fin bonusfisk, måste jag säga. Väldigt fin bonusfisk. Nu smäller det på fel spö igen för att jag ska få räkna det här i tävlingen. Och den här, ja, den här är bättre. Den här är bättre. För ser man spöböjer på det här hårda jerkspöet. Så, ja. Den här går lite som den vill, kan jag säga. Jag orkar inte. Det är inte jättebra, men jo. Oh. Det är helt otroligt. Varför hugger det på fel spö för? Jag får inte räkna med den här tävlingen heller. Ja, jag kanske har vunnit. Men det är ändå... Shit, den här är fin. Jag ska se om jag kan få upp den lite snyggt. Ja, det gick bra. Jävlar, men halka var ju båten. Chaos in the boat. Ja, kan han vara 31, 2, 3. Ja, 33. Ja, en bonusfisk till för idag. Hade den tagit på rätt spö, då hade jag haft 330 fiskar just nu. Ja. För tävlingens skull så... Ja, men det är som det är. Kul att se lite bättre fisk i alla fall. Jag ska få simma hem igen. Tack för fighten. Åh, kolla! Men kolla det där mörka molnet där borta. Det får gärna passera skogen. Inte oss. Ja, vi körde lite bontrolling och man... Jag drog en kräfta, vet du. Så de ska tas. Som ni ser så öppnade sig himlen och duschen startade och alla ordfraser man kan säga. Nu ösregnar det. Det är inte mycket i båten som inte är blött. Det är det inte. Men vi sitter här och håller våra spön och hoppas att inte åskan ska slå ner. Ja, vi kör på ända tills vi kommer dit båten ska landas. Strandas. Så plockar vi ihop grejerna och så kör vi en liten avslutning uppe på land sen, tänkte jag. Ja, då står vi här igen. Efter 12 timmars ganska dåligt fiske. Jag tänkte svära, det ska vi inte göra. Men vi har ju faktiskt en vinnare idag på hela 90 cm. Och det är... Franco! Grattis! Jajamän, jag tog hem den idag. Bra fiskat, bra fiskat. Tackar. Vad fick du för poäng? Jag fick 85 cm. Så han slog mig med hela 5 cm. Ja. Och två fiskar som han fick, tyvärr inte fick räkna med heller. Han hade vunnit i vilket fall som helst, men han hade klättrat lite mer. Så, men... Sånt är livet i fisket. Så kan det gå. Men! Jag är ju vinnare idag. Och vi har inte kommit på någon straff.
Jag tänkte att Linus måste ju få ett straff. Så att ni tittare får gärna gå ner och kommentera vad ni tycker att Linus förtjänar för straff. Liknande det här. Ska han ha någon utstyrsel, några kläder? Ska han behöva säga ja till allt jag ber honom om nästa fiskeklipp? Eller ska han kanske behöva sitta och meta hela fiskeresan medan jag står med mina fina drag och kastar? Skriv gärna en kommentar där nere vad du tycker skulle passa till nästa film. Gillar du filmen? Tumma gärna upp den, för det gillar vi att se. Så vi vet att ni kanske vill se mer av såna här tävlingar. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och sen kan ni trycka på den här ringklockan också, så vet ni när vi lägger ut en film nästa gång också. Så, ja, vad säger vi? Grattis! Grattis till mig. Tackar. Det börjar regna igen, så vi skyndar regna. Oss in i bilen. Så... Men jag har min hatt. Det är sant. Jag är inte jag. Let's fish! Skitfiske på er. Ha det bra nu. Let's fish!